Vad gör kommunen idag för att hjälpa de drabbade i skolan? Mm. Vi jobbar på olika plan. Dels är det att vi finns till ute på skolorna, som Dennis nämnde här, med både kan man säga, lärare, förstärkta resurser, att bara finnas till och vara under förmiddagen borta på Ängsskolan idag. Och en väldigt viktig del det är att liksom bara prata med eleverna, krama om dem, liksom se att det här är en jobbig situation som vi alla sitter i och har den förståelsen. Så det är en del i vårt arbete nu att kunna stödja. Det är också en stödjarbete som vi har med extra resurser nu för att stödja anhöriga. Så att de ska kunna gå vidare i den här tunga situationen. Vi samverkar också då med civilsamhället. Vi har det som jag nämnde här, det här med öppna kyrkorna. De är öppna här under dagen idag. Vi har också samverkan med föreningarna som kommer att göra separata aktiviteter. Och det är att egentligen finnas till med varandra i våra kommun. Det är jätteviktigt för oss. Parallellt med det så har vi ju den mer kan vi säga, administrativa delen med vårt löpande krisstabsarbete. Där vi jobbar då med de frågeställningar som är mer av praktiskt art. Det är transporter och andra saker som ska fixas till. Och det jobbar vi då centralt med för att stödja på ett så bra sätt som möjligt. Jag pratade med rektorn tidigare i förmiddag som beskriver den här väldigt ovissa väntan. Att det är svårt att gå vidare med sorgarbetet tills de namn på de förolyckade eleverna offentliggörs. Mm. Vad säger du om den här problematiken? Det är naturligtvis en utmaning. Som jag inledde med förut så är det en väldigt allvarlig olycka. Det gör det att de har blivit väldigt allvarligt skadade, de här personerna. Och därför kräver polisen då att det ska vara kan man säga, exakt identifiering med tandkort och annat. Och det tar ett tag. Och det får vi respektera ur polisens arbete och att det är polisen som får styra när vi kan gå ut med den här informationen. Och vi har sagt så att de första som får del av den informationen när det ska göras till känna, det är just skolorna. Så att vi liksom går ut med det till klasskamrater och andra som då är drabbade utav de här aktuella dödsfallen.